dagens regering lovar för mycket. De vill få hit invandrare, men de kan inte erbjuda någonting. Så är det bara. Men du fick komma till Sverige som invandrare. Tycker du inte att andra människor ska ha samma möjlighet och rätt? Visst, så länge det finns pengar till det. Men har vi inte råd, har vi inga pengar, så ska vi inte liksom slösa bort det på andra. Utan vi måste tänka på våra människor allihopa som bor redan här, både invandrare och svenskar. 8,5% av de utrikesfödda tycker att Sverigedemokraterna är bästa parti. Det är en ökning med 5 procentenheter på ett halvår. På samma tid har Socialdemokraterna tappat 7 procentenheter bland de svenskar som är födda utomlands. Invandrare från Europa, de tenderar i högre utsträckning att rösta på SD igen. Invandrare utifrån Europa. Det kan ju bero på att de känner sig mer som svenskar, eller i alla fall närliggande svenska kulturen, och inte hotade på samma sätt av SD. Sverigedemokraterna går fram i alla yrkesgrupper, men mest bland arbetare. Stödet bland LOs medlemmar har ökat med 6,7 procentenheter på ett år, samtidigt som Socialdemokraterna tappar 7,5 procentenheter. Den majoritet, skulle jag säga, av svenska folket som är skeptiskt inställda till den nuvarande generösa invandrings- och flyktingpolitiken, de tappar ju ännu mer då tilltron till de etablerade politiska partierna.